Nej, nu surar jag då på mor. Här, så nu ska vi gå. Aj, aj, inte gå sånt. Det är det här banjan här, det var tur. Vi är väl med, tror jag. Folk. Kom. Det var en lysa. Kom ner på ängen här. Det är så fint. Kom, nu går vi. Spring. Oj, det var det kul igen med banja. Det var det värt att höra med det banja här, ja.